Jag hör mycket om det här periodiskt fasta, dyngsfasta, Jag har läst på en hel del. själv Men sen är det ett begrepp som är simulerad fasta som jag har snubblat ja. här på. slutet. Kan du berätta lite mer om det? Ja, men absolut. Och simulerad fasta är ju precis kanske det som det låter. Man, man lurar kroppen att gå in i ett fasteliknande tillstånd fast man ändå äter. Och just det här med att fasta och vattenfasta det kan vara ganska stressande för kroppen. Och nu jobbar jag ju mest med kvinnor och många kvinnor är redan stressade och kan uppleva det väl väldigt jobbigt kanske att dricka vatten i 4-5 i dagar fast det kanske hade varit det mest effektiva mm. om, om man ville prova en fasta. Men då finns det ju mycket forskning som visar att man kan försätta kroppen i ett fasteliknande läge genom att äta en fastehärmande kost. Mm. Det innebär att man äter extremt näringsfattigt naturligtvis. Och vad är mest näringsfattigt? Det är faktiskt grönsaker. Och man äter väldigt lite protein. Så Man, man, man sänker proteinet. Man äter bara 9 protein som bara kommer från växtbaserat. För Kroppen har, ju ganska, har ju svårare att godgöra sig det. dessutom. Mm. Och Sen äter man väldigt lite fett och man äter exakt den mängd kolhydrater som egentligen behövs för att hålla liksom hjärnan... Eh, att, att, att hjärnan får sin glukos. Och det här är något man då skulle kunna lägga in som en rutin en gång i veckan? Ja, eller, eller en gång i månaden. Det beror lite på vad man har för problematik. Om man vill återställa sin metabolism, då är det ett väldigt effektivt sätt att köra det här under 4-5 dagar. Och då äter man 750 kilokalorier, och det är gränsen lite för och om man dessutom äter extremt näringsfattigt och då är det många som kommenterar och säger men vadå grönsaker är ju det är jättemycket näring i det och då säger jag nej grönsaker innehåller fibrer, det innehåller vitaminer och mineraler men det innehåller inte så mycket näring för näringen finns i det animaliska proteinet egentligen. Och fettet naturligtvis. Visst, fett, det finns inte så mycket näring i fett, men det finns ju också vitaminer och sånt i det. Så man trycker ner fettet, man trycker ner proteinet, man simulerar den här fastan, man äter 750 kilokalorier om dagen enligt en viss för, eh, fördelning. Och då kan man se att redan på dag två så sjunker blodsockret, insulinet sjunker och man drivs ju in då i en lättare ketos. Mm. Inte lika djupt som när man vattenfastar, men en liten lätt ketos och man, man tvingar kroppen att börja bränna fett till slut på, på andra dagen. Okay. Men om man eh, känner att man klarar av att vattenfasta, skulle du rekommendera det som en del av dina månadsrutiner? Ja, jag tror att klarar man av att vattenfasta så tror jag att det är effektivare. Men det här betyder inte att det inte är bra för de som är kanske metabolt sjuka, ligger som prediabetes diabetes och, och helt enkelt inte klarar av att vattenfasta. För hela grejen när man då har prediabetes. Mm. det är ju att man har förlorat förmågan att omsätta det lagrade fettet till energi. Just och då kan det vara extremt smärtsamt att helt enkelt bara skära av och dricka vatten. För, för en, du som är liksom en frisk person som har en frisk metabolism. När du gör en sån sak, då börjar ju din kropp bränna fett. Men för en metabolt sjuk person så är det ju det som är hela problematiken. De kan inte bränna det lagrade fettet och då hamnar de i ett slags limbotillstånd. Mm. Att, de, kan inte, de äter ingenting, men man kan inte bränna det lagrade fettet och då mår man ju extremt dåligt. Och då kan det vara ett lite mjukare sätt att ändå äta lite grann men väldigt effektivt. Och när vi mäter de här personernas eh, ketos så ser man att redan efter dag två eller dag tre så driver man in dem. alltså i, i En del kommer in i en väldigt djup ketos bara av de här 750 Har det andra fördelar också? Att när man går från en sån typ av fasta och ska hitta någon form av mer normala ja. rutiner att man har gjort sig av med en del av eh, beror, sockerberoendet ja. och att det är lättare att eh, stabilisera ja. fina rutiner? Mycket lättare. Och sen det där att många tycker det är jobbigt att sitta liksom när alla andra i familjen äter så sitter man där och dricker lite vatten. Mm. Utan här äter man liksom tre målmat. Man kan äta med familjen, det är grönsaker och man känner sig inte utanför på något sätt. Och när de sen börjar äta då, är man inte, då får man inte problem med magen utan magen är ju igång. Och då är det ju också väldigt effektivt. Man får sitta där med sin broccoli. Och de andra <laughs> sina... Lite så är det ju faktiskt. Man <laughs> Men, äter broccoli. Jag, jag förstår vad du menar. Man har ändå någon form av rutin. som... Som känns som att man är med lite och i det sociala och ja, så vidare. Ja, visst är det så. Och eh, många upplever ju att hunger och mättarkänslorna stabiliseras. Och när man väl börjar äta, då trycker man ju på sen med protein naturligtvis när man väl börjar äta. Ja. Och, eh, och ligger ju kvar då i den här lättare ketosen och Just fortsätter det. att göra det. Mm. Mm. Ja, Så att det är ett bra tips faktiskt mm. att, att testa om man tycker att det känns oöverstigligt. Många som börjar med simulerad fasta kanske sen fortsättningsvis fasta lite mer än tisdagen. Du vet, att man, man måste börja i små steg att lära kroppen att få igång Just. metabolismen. Som är allt annat här i livet. Ja, precis. <laughs> Inte gå från noll till hundra, då kan det vara jobbigt. Det är alltid mm. en invändningsfas. Ja, visst mm. är det så. Ja, men, mm. eh, intressant att och, få in en sån rutin. Ja. Och, något. Och, bland, och, och som sagt, det är ju för olika. Liksom, det beror på vilket problem man vill lösa. Men jag tycker det är intressant det där att, att bara för att det ”The optimal is rarely found in the extreme”, säger man ju. Och ibland kan det faktiskt vara så att bara för att man gör allting extremt betyder det inte att det behöver vara optimalt. Och mm. att äta lite grann kan vara liksom ett väldigt bra sätt att komma in i det. Man behöver inte göra det extrema, att liksom dricka vatten i fem eller sju dagar eller 14 dagar som en del gör. Mm. Simulerad fasta handlar precis som periodisk fasta om att eh, ha den här metabola flexibiliteten. Ibland äter man mycket, ibland äter man lite.